It's a wonder how everything else but my life falls in place. Fucking a TSX, the big day. Yes. På morgonen alltså. Är det D-Day? Idag är det the D-Day. Jag tror vår sångare är död. Han vaknar inte i alla fall. Det är synd för honom. Åh, det är ju en tanke. Alltså nu är det dag number two då, så att jag ska spela på scen. Precis. Vi har fått våra band. Vi har fått våra band. Här kan ni se artist. Tessan visar bandet, sa jag. Ska vi visa tillsammans? Kolla, och vad fina ni är. Tack, tack. Fan, ett schysst alltså. Hej då, Fred. Så när vi soundcheckar alltså vid fem, eller? Ja. Load in 4, soundcheck mellan 5 och 6. Tjena. Tjena, fotografen. Vi kan checka emellan, va? Ebba. Till och med blivit roddare för första gången. Känns det bra eller? Ja, men det känns sjukt bra. Stenen är enorm. Nysträngande på mig. Han är ju lite för riktigt roligt. Mm. Ja, jag tycker det gick riktigt bra. Fan, det var tack. Skönt att spela idag. Alltså, det... Men det tog kort bra i alla fall. Ja, just det. Ja, det vet du inte. Jag tror det. Tessan? Jag är nöjd. Du är nöjd? Faktiskt. Strand? Ja. Hur känns det efter gigget så här precis? Gött. Va? Gött. Gött alltså. Gött. Gött. Thomas? Ja, men du ser ju hur jag mår här. Så ja. Det... På topp. Ja, men du vet. Kunde ju mått bättre. Nu är det mat och öl. Vi delar en lov att ha en liten fatöl kanske. Kanske. Så att säga då va. Det här är då våran vimplå efter rock-off på Åland. Där, 2 minuter så fyller Thomas 23 och nu jävlar ska vi festa. Without care, yeah, I was out of touch.
just neutral.